Här. Så. Kom. Ja, gör det. Det är kallt. Ja, lite kyligt. Nordanvind. Lärkan sjunger. Nu är det egentligen som finast faktiskt. Ja. När det inte har kommit några djur och inga bromsar. Och Nej, ja, allt är fräscht och... Bra. Nu börjar han förstå lite. Ja, precis. Och slappna av att det är nog inga farliga typer. Nej. Det är någon snäll häst som vill vara till lax tror jag det här. Ja, det ser ut. Han ser så vänlig ut. Ja.